Alla får ropa, sa mamma. Så fort Sara och Olivia vaknar på morgonen så springer hon in till Anton. Och med ett ryck har hon slitit av honom täcket. Hepen står hon sen och ser på honom. Anton! Säger hon. Anton! Så där gör hon varje morgon. Och varje morgon blir hon lika förvånad när han ligger där under täcket och blinkar. Anton! Säger hon igen. Anton famlar efter brillorna och Sara och Olivia kryper ner och lägger sig bredvid honom. Sen ligger de och skojar med varann. Två år har hon hunnit bli nu, Sara och Olivia. Och hon och Anton är väldigt goda vänner. Ja, kanske inte så lång stund i taget alltid. Men de är sams, desto oftare. Anton busig, säger hon. När Anton plötsligt nappar till sig hennes Snuttetrasa. Anton gömmer den skrattande under täcket. Snutten det är en gammal dammhandduk och den får absolut inte komma bort för då blir det kris. Det är det mest varje dag och då får alla släppa det de håller på med att bara leta efter snuttetrasan. Anton är utledsen på Sara Olivia och hennes gamla Snutte. Så. Sisten försvann så tog han en dammhandduk i linneskåpet och gav henne. Tänk en sån filur. Men så lätt lurar man inte Sara Olivia. Nej, hon hade bara blivit arg på honom. Men nu är de hur sams som helst. Var är Snutten? undrar Anton. Men Sara Olivia bryr sig inte om Snutten nu. Nej, hon har fått syn på något annat. Ah, där! Nikodemus! Antons gamla teddyhund. Nikodemus är det inte mycket mer nu för tiden. Han ligger mest och sover mellan lakan. Men nu rycks han upp ur sin skokartong. Lopp, li! skriker Anton. Men Sara Olivia låter det inte bli. Hon vill ha Nikodemus. De slåss och sågspånen yr. Och den arme Nikodemus blir bara magrare och magrare. Och rätt var det har Sara Olivia Trillat ur sängen och när hon trillar ur sängen så slår hon munnen i Antons sängbord. Aj, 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 vad det gör ont. Storgråtande springer hon därifrån. Anton lyssnar spänt inåt sängkammaren. Ja, nu får väl han skulden som vanligt igen. Men det får han inte, konstigt nog. Har pappas lilla murkla slagit sig på munnen? Aj, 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 hör han pappa säga. Och Sara Olivia gråter. Ja, det är förskräckligt så ledsen hon är. Men till slut lyckas de ändå lugna henne. Anton tassar upp och går in till mamma och pappa. Och där ligger hon nu, lilla mörklan i pappas säng. Åh oh, sann, har hon inte fått en ordentlig fläskläpp? Jag kunde inte hjälpa det, säger Anton. Nej, nej, säger mamma. Men ni måste ta det lite lugnare när ni leker. Det är inte samma sak att leka med Sara och Olivia som att leka med Karl. Nej, det kan hända. Han hivar upp sina pyjamasbyxor och springer in till Karl. Karl, är du vaken? säger han. Bak! Det är väl ingen som kan sova sånt liv som det är i det här huset. Anton suckar och går in till sig. Konstigt att alla ska vara så sura på morgonen. Han sätter sig och börjar skriva lite anteckningsboken. Men då kommer mamma och frågar om han glömt bort att de ska åka på auktion idag. Oj, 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 auktionen, det hade han alldeles glömt. I höj huj är han i kläderna nere i köket. Himla gröt, hurra! ropar han när de ser vad de får för gröt. Ja, det är mannagrynsgröt. Det står i Bibeln om Israels barn att de fick manna från himlen. De sätter sig och slevar is av gröten och Sara Olivia är med också, trots att hon har ont i läppen. Så packar de in sig i bilen och ger sig iväg.